Får jag bara säga, Elisabeth, om man jämför med svensk polis, jag tror att den stora skillnaden är att vi har haft ett mycket lugnare klimat. Alltså, har inte längre. Och med de liksom skjutningar och det liksom vapenvåld som vi har i Sverige nu, så kommer vi ha polisskjutningar i Sverige också. Det är bara en tidsfråga. Alltså, dels måste man säga att om man ska prata om kriminalpolitik, så är ju USA skolboksexemplet på varför en hårdare takpolitik i kombination med en underliggande rasism får katastrofala följder. Den leder till ökade kriminalitet, och den leder också till, så vi sett USA. Det där finns det ingen forskning på, Hans. Det där finns det ingenting som bekräftar. Det är tvärtom. Jämför Sverige med USA, då, om du har brottsnivåer, så kan man väl se att vi har... Nej, det är tvärtom. När du har höga brottsnivåer så får du krav på hårdare tag. Det är precis tvärtom. Det är kausalt, men det är precis tvärtom, tvärtemot hur du beskriver det. Jag tror att jag hellre lever i Sverige med den kriminalpolitik vi har här än den amerikanska kriminalpolitiken.